Tjena folket och välkomna ska ni vara till Kamis kanal. Nu undrar ni säkert varför jag pratar. Det är för att Kami är jättesjuk och hon vill vlogga idag. Vi har precis landat med flyget. Vi kommer hem. Jag är här bredvid, men det är bara... Alltså jag har spytt och lite gott och blandat mig liksom på flyget. Ja. På väg hem och du... Ja. Och du tänkte att du ska vlogga nu här i helgen? Jag tänkte att det kunde vara en bra grej liksom att så här, istället för att bara... komma hem från Thailand och så får inte ni följa med på resan överhuvudtaget. Så bara helt plötsligt är jag bara hemma på kanalen. Så jag vill ändå göra typ så här lite grann att ni ska följa med nu när jag kommer hem. Och så här, imorgon ska jag åka och hämta, eller vi ska åka och hämta hundarna. Jag ska packa upp och ni får följa med liksom. Så att ni får alltså, komma in i ett flöde igen, så här, tillbaka till det gamla vanliga. Så jag hoppas att du inte blir för sjuk nu då. Ja, och vi väntar alltså på vårt bagage här nu. Och det är inte så många som... har varit med just det här planet i alla fall som ni kommer nu. Jag tror inte, det kanske inte ska någon form. Jag är inte säker att ni har sett det, men om ni har sett det på Mamsens kanal där vi förlorade en av våra reseväskor för att vi har köpt, eller jag har köpt mig den här. Det här är alltså då också anledningen till det då. Det såg också det i min senaste vlogg att vi försökte packa ner den här i slutet och så skrev jag så här att det kommer ni få se vad det är vi packar ner. Liksom, det kommer ni få se i nästa video. Det här är alltså då... För att baby är ju såklart precis här utanför nu och ska hämta upp oss härifrån och köra hem oss och sova med mig sen. Och så här, så jag tänker att då ska han få den här av mig för att visa min kärlek till honom. Och jag har saknat honom så sjukt mycket så det kommer bli jättekul nu att träffa på honom igen. Nu är det Pia. Ska du gå eller ska du stå och hångla dig hela dagen eller? Det är så fina de var nu du! Alltså jag är typ på att börja gråta när jag sover mamma. Har du ärligt talat här till hem jätter? Det finns inga bevis. Seriöst då? För det här, alltså det här har Dennis hållit på med nu i några dagar i sträck. Och så det började med att han sa att det skulle vara något annorlunda på mitt rum sen när jag kom hem. Och då är det klart att jag frågade vad det är. Och sen efter lite om och med så fick jag ju honom att det skulle handla om två jätter. Och så blev jag lite ovän med honom idag så här halvt. För att jag blev sur på honom över att, att jag är orolig för att det skulle lukta get i hela lägenheten till exempel. Och då blev det att han sa att det inte är några jätter där, men nu säger han att det är det ändå. Jag kan ju inte säga något annat. Då blir vi fortfarande... Då är vi men vad fan ska jag med dem till då? Det är fulla klappar dem och sånt. Ja, de har satt igång ganska så bra faktiskt. De ska ju göra om här. Och jävlar vad ett boende. Du får inte gå in före mig. De känner mig. Va? Alltså kolla vad sjukt. Alltså det är så konstigt att komma hem nu. För att när vi åkte så hade de inte börjat överhuvudtaget. De har inte ringt eller va? Va? Vad sa du? Men du kan inte se dem där. Jag ser att det är ljus där inne. Jag kan inte lämna dem. Mörker fattar du själv eller? Jag tar inte. Lukta inte get. Nej jag vet inte, jag är städad. Alla gå bara in. Gå bara in. På rummet. Ja, kolla inte bak. Va? Får du kolla tillbaka? Här, vänta, ta den här först. Va? Ta den först. Skulle fan, det är jätte här. Jag vet. Va? Lukta helt. Åh! A baby! Vad fan, vems GoPro är det? Titta! Alltså jag, vad fan, jag tog det för att det skulle vara kolla, hit där inne. Kolla hur krukan är ute en gång. Det är en kruka. Det är en kruka. Höger. Alltså jag har ju knappt liksom hunnit komma hem än, men ändå så bara se... Hur det ser ut redan, det kanske inte är så illa som man kanske kan tycka. Men jag kommer liksom hem igår kväll och bara, alltså det är ju grejer överallt. Och kolla här, alltså jag älskar att jag den här, alltså den här bikinin fick jag hem liksom. Jag vet inte exakt när jag fick hem den, men alltså den kom ju hem antagligen då alltså för sent. För det här är en bikini som jag har tänkt ha i Thailand. Men den kommer liksom, den hann aldrig komma i tid. Men alltså kolla vad fin den är. Och sen så är jag själv typ chockad över att den är rosa. För att alltså, så här, jag brukar ju inte köpa grejer som är rosa. Men det här var en jättefin, alltså jag gillar ju den här fan också. Och förstår ni liksom att det här är alltså då 70 stycken rosor som baby har köpt till mig. Alltså det här och sen även de här blåa rosorna. Alltså kolla vad jävla fin färg. Det här är alltså så här en grej jag och baby har. För han köper alltid, eller han brukar köpa rosor till mig ibland. Och så ska vi så här försöka fixa alla färger. Så hänger jag upp dem här liksom och torkar dem. Då är det helt enkelt bara att sätta igång här antar jag då. Alltså titta, här ser man så här sand ifrån stranden där nerifrån och det här har man köpt då. Och... Alltså allvarligt talat. Fy fan vad gott med lite kvar. Jag ska bara slänga i lite så här hampafrön.
igen. Goda dag då. Vi ska åka och äta lite pizza här nu hade vi tänkt. Vi har precis hämtat hundarna som ni har sett och de är här bak nu. Jag tror du har smittat mig. Hej Kajsa. Vad håller du på med? Hej lillen. Anton har bytt ut. Han är ju lös i baksätet. Ja, du får fixa det med Anton. Han är därför han också är lös då. Åh fan! Det är fan om ni kom till ut. Ska springa pojkar. Raka vägen hem. Här har man då två till grejer som jag köpte från Wish som har kommit nu under tiden att jag har varit borta. Det här är då alltså en sån här, du vet, PO som man sätter på brösten då. Och så ska man tajta ihop och så ska det bli liksom en fin form på brösten. Och det här tänkte jag att vi ska testa i en video tillsammans med lite andra skojsigheter också. Och sen då har jag köpt en till fidget! Dennis har kommit på nu här någon idé. Kul att det hänger trosor här. Det är för att jag har inga rena trosor efter resan. Så att jag håller på och torka några. Men han har kommit på någon jävla idé med att han vill att han ska ta en bild på mig. När jag sitter med rosorna. Och så jag fixar mig bara lite lätt nu. Så jag vet att jag har inte satt i lösord så jättebra. Men jag tänkte bara att det är bara en bild. Så jag kommer lätt bara fixa till det. Jag säger... Ja. Ah, jävla fisk! Nu visar du det till halen. Vi är hemma hos Henisen nu här. Så hej Henisen, ni har säkert sett honom förr. Och här är det syrran eller? Ja. Ja. Och vi håller på nu och kolla bilen också. Alltså vad nice. Så jävla fränt, den här bilen jag vill ha. Fast jag har svart och så guldiga fälgar. Så jävla digg. Ramla en gång då bara för visningarna. Ja, vad smögen. I come and go like a round round round. Putting in word like I'm way behind. Jävla det känns som att man bara vill kolla här. Här kommer inte ens på slut. Det var förvånande. Ja, alltså. Man vill ju kolla där. Vad söt du. Jag vet. Du ska med där Smilla. Ja, har du. Nästa kurs vi ska gå dit. Vilken jävla näsa du har. Ska du se på din jävla näsa då? Vi är tillbaka här nu hemma hos Hena igen. För att vi har varit iväg på en liten tripp. Jag ska sova hos Dennis ikväll. Och då behöver jag lite så här grejer inför det. Så då åkte vi bara så här härifrån hem för att köpa. Eller hämta det. Och sen köpte vi även lite grejer på Ica. Och sen har vi liksom kommit hit igen. För att de åkte med då alltså Hena och Olivia. Så att nu lämnar vi av dem. Och sen nu så ska vi åka och lämna den här bilen. För det här kanske ni undrar varför Dennis typ alltid har olika bilar i alla vloggar. Och det är för att alltså de här bilarna, det är inte hans alla allihopa. Så att ägaren till den här bilen ska vi åka och träffa nu. Vi ska åka och hämta upp honom där han nu är. Och sen ska vi säkert då antagligen lämna. Han ska då lämna oss hemma. Och sen så blir det väl kanske att typ kolla på film och visa. Alltså fy fan vad jobbigt det är att vara sjuk och såhär vägra liksom acceptera det. För jag är ju sjuk nu och jag borde egentligen bara ligga hemma och dega liksom såhär. Nu kommer Dennis också. Men jag vägrar ju liksom att ligga hemma som jag behöver. Så att jag är ju ute och gör grejer såhär nu. Men jag tänker att jag ska bara till frisören idag. Så det är där visst det är dit vi ska nu. För jag tänker att jag vill gärna fixa till mitt hår nu efter, så här, efter att jag varit utomlands. Så att färgen blir lite så här. Jag vill ha en kallare blond färg. Den är lite mer varm nu. Så det ska jag fixa och sen vill Dennis också klippa sig. Så då ska vi åka dit och göra det tillsammans. Och sen så ska jag hem och då... Älskling har köpt en fläkt för att han har alltid så här problem med att han tycker alltid att det är så jävla varmt. Så han har alltid fläkt hemma hos sig själv när han sover hemma då. Så då ska han köpa det och ta det hemma hos mig. Och sen även Carmex for the win. Och sen detta också, jag kunde inte stämma för vilket jag skulle ha för jag har råtorra läppar. De är inte torra men de är typ så här helt sticker i dem. Still trapping on the low low. Lurking in the mall like I'm running from the pole. Vad tycker du om håret då, baby? Är det fräscht eller? Jättefint. Jag tycker det är asnice. Alltså såhär, jag har ju alltid tidigare när jag gått i frisören så har jag alltid sagt typ såhär att ja, jag vill gärna ha silver. Men alltså, jag vet inte, jag har alltid gillat det. Men sen samtidigt har det ändå varit såhär, det är någonting som känner, alltså jag vet inte. Så att idag så körde jag bara på att säga typ jag vill ha vitt hår. Och då körde de på det här. Och jag tycker att, alltså så här nöjd har jag nog aldrig... Ja, vart. Alltså jag är alltid nöjd när jag går på det här. Men idag har jag verkligen såhär... Perfekt. Putting in a word like I'm waiting.